Ja, det gör vi. Vi är redan på väg. Vi är redan på väg. Det är inte så att vi ska åka snart. Vi har åkt redan från Umeå till Nyköping, till Visby och nu i Stockholm. Och det är några stationer på väg mot Gaza. När tänker ni vara framme? Någon gång september, oktober. Innan de värsta höststormarna är i östra Medelhavet. Så det är en lång resa då som är mycket stopp på vägen? Ja, det är en lång resa, många stopp på vägen, många möjligheter att tala med folk, förklara till folk varför vi åker till Gaza, förklara till folk vad innebär blockaden för befolkningen. Påpeka att det handlar inte bara om havsblockad. Det är en enorm blockad som gäller både till havs och till land. Det gäller att folk i Gaza kan inte nå sin släktingar som bara 7 mil därifrån, Västbanken. Studenter kan inte åka från Gaza och studera i Bir Zeit universitet som bara 7 mil från Gaza. Det handlar om att elektriciteten bara 6 timmar. Det handlar om att vattenförsörjning är hotad. Det handlar om att mediciner inte når fram och människor dör på grund av att mediciner inte når fram. Allt detta har vi chans nu under lång resa att förklara till människor och berätta till dem varför vi gör det vi gör. Så det är liksom lika mycket själva en slags upplysningsturné kan man säga som en själva aktionen? Jag skulle kalla det för agitationsturné. Jag gillar ordet agitation. Hej då! Jag skulle säga att självklart det, vi försöker upplysa folk och berätta hur det är. Men jag vill också försöka få människor att agera. Jag tycker det är det som är viktigt. Det är inte om man vet mycket och inte gör någonting, då vad är vetskap väl då? Jag tror att när vetskap paras ihop med aktion, det är då som tycker jag att vi har lyckats. Jag menar, vi kan se på våra politiker som vet vad som händer i Gaza, som vet vad som händer i Västbanken, som påstår sig stå för mänskliga rättigheter, som påstår sig stå för Genèvekonvention, allas lika värde. Men när det kommer till handling väljer de vända bort blicken. Jag tycker det är viktigt att vi ska förklara till folk i Sverige och alla andra länder vi åker förbi. Spanien, Frankrike, Italien, Irland, Norge. Förklara till dem att blockaden skulle inte kunna upprätthållas om inte våra regeringar var passiva. Passivitet av våra politiker är en sorts aktivitet som gör att blockaden fortgår. Och det måste vi tillsammans med alla andra protestera mot tills våra politiker gör någonting åt saken. Vad tror du kommer hända när ni kommer fram till Gaza igen? Har du någon... Jag tror att jag vill tro att de kommer ta sitt förnuft i fånga och låta oss igenom. För jag tror att de vet att vi inte har något farligt. De vet att vi inte vad vi är och vad vi har med oss inte är någon säkerhetsrisk i sig. Så jag hoppas att de låter oss komma igen. Gör de inte det, då vet inte vad som kommer hända, för det beror bara på dem. Vi är har svurit oss lojala mot icke-våldsmetoden. Vi kommer inte vara våldsamma på något sätt. Om det blir någon våld, det beror på vad de gör mot oss. Så att jag vet inte vad som händer, det är bara de vet vad som händer. Kommer det fler båtar? Vi hoppas att det kommer fler båtar som komma med oss under resans gång. Men du vet ingenting ännu? Jag föredrar att inte kommentera saker. Okej. Vad tänkte jag säga mer? Har ni fått några signaler ifrån Israels regering, underrättelseorgan, någonting om att... Vi har inte fått några signaler, men vi har hört uttalande som är oroande och samtidigt som lösväckande och samtidigt som är väldigt otäcka. En för detta israelisk general som är medlem i israeliska parlamentet, Eldad, sa i ett uttalande att han tycker att israeliska gränskontrollen ska skjuta på de som försöker komma in i Israel olagligt, oavsett om det är somalisk flykting eller en svensk turist. Och det är hans ordagrant. Vad heter han? Vilket parlament sitter han, så du? Han heter Eldad. Och sitter i? I israeliska parlamentet. Okej, just det. Från någon högerparti. Ja. Och han har sagt det, att han tycker att alla de som försöker komma in i Israel olagligt, och det är precis vad de sa om oss förra gången, bör skjutas. Mm. Oavsett om det är somalier eller svensk turist. Jag hoppas att det är bara ett uttryck för en höger
populism och försöker vinna någon slags röster genom extrema uttalanden, men man vet aldrig. Det har varit rätt mycket snack om Somalia just nu i Israel också, senare till. Ja, det finns 100, det finns, jag tror de säger att det finns 50 000 papperslösa afrikaner i Israel just nu. Mm. En sista grej, det finns ju också den här rörelsen, Occupy-rörelsen i Israel. Mm. Har du någon kontakt med dem på något sätt? Hur ställer de sig? Jag känner några som är aktiva där. Jag har inte direkt kontakt, men jag känner flera stycken som är aktiva där. Och den rörelsen har radikaliserats sedan förra året. Förra året faktiskt gick 10% av Israels befolkning in i Stockholm en och samma dag. I Tel Aviv demonstrerar de sig 500 000. Mm. Men det är som om i Sverige skulle 1 miljon demonstrera i Stockholm. Ja. Det, så kan vi förstå vilken stor demonstration det var. Ja. I år hade det varit några demonstrationer de senaste 2 veckor. Det var ungefär 10 000 i varje demonstration. De var mycket mer våldsamma och mycket mer desperata. Och de radikaliserade på så sätt att det fanns stora banderoller. Det stod demokrati för alla mellan havet och floden. De occupy Palestina. Okay. Och jag menar, bara det faktum att de fick ha dessa banderoller i demonstrationen, att de blev utkastade, visar att man inser där att sakerna hänger ihop på något sätt. Mm. Eller man börjar förstå det, och det hoppas jag att det kommer vara. Då kommer vi få en riktig radikal rörelse som tror jag är hopp för Israel-Palestina. Okej, okay. Tack ska du ha.